Jag vet inte. Jag dödade en mobb som var kvar där inne, men... Här har vi Informants Nakashimis Toolbox. All Hallowed Candle, jo. Det var en låda utanför rummet. Nu ska vi se här. Jo. Jag kanske kan tanka den där damagen. För att undvika. Gör en sådär äcklig. Du är helt död. Okej. Jo, du får gå. Oj. Jo. Jag vill inte glömma kistan. Det finns en till här som jag redan tagit. Den andra ska finnas här uppe. Mm. Jag har tagit kistan. Den där borta. Finns två. Nej, där borta. Och sen här uppe för trappen. Jag fick en blå yxa.
Men den har dexterity. Men det är inte så jävla tokig ändå, men... Okej, kör på. Jo, det är helt okej. Det är bara synd att den inte går att sälja. Det är lika mycket som jag fick och inte heller att sälja. Ja, då är det dags då, va? Jo. Fan, går rätt snabb den här dungeonen ändå. Jo, då går det nog jävligt mycket snabbare. Ska du lämna oss nu och joina Foxy Cleopatra? Jo, vänta tills vi är halvt inom bossfighten. Jo. Between. Jo, något sen åt helvete. Men den är PO, den är BOP. Jo. Jo. Vänta, vi kan, nej, visst, det kan vi inte. Det är lite dumt, jo. Droppa. Nej, det tar väl 3 minuter innan jag kan se det. Jag tror det. Så vet inte jag om 3 minuter, ja. Men jag vet inte om det kommer funka så. Ja. Vänta då. I värsta fall så försvinner du, förlorar några salvage parts eller repair parts.
Ja, du. Snart så. Snart så tror jag. Det står väl något sånt. Det står other players cannot see or take these items. When this bag disappears after 3 minutes, the items will be gone forever. Kanske det går då. Vi försökte komma runt systemet, det gick vi inte då. Vad är det som det är? Ja. Då får vi se hur fan jag ser ads här. Adsen först. Då frågan hur fan gör vi det här då? Bara gå totalt rakt ut på honom eller? Jag placerar mig någonstans åt det där hållet då. I det här hörnet. Jo, där kommer han. Jag drar med han ner till hit, tänkte jag. Då trycker jag bara in mig i ett hörn. Får han knuffa omkring mig mycket han vill så får vi se. Märker vi. Ta med han. Så ser om en hit räcker. Bra. Nej, headsen är på. Så. Han knuffar fortfarande omkring mig här. Men så länge man håller sig i healingen så... Sista tomt här nu. Nu spidde han. Det är en rolig kamera här inne. Jo. Jo. Inte. Så, jag har den. Vi ska flytta oss, tror jag. Så inte vi resettar om de har misstag. Ja, de jag tror det i alla fall. Jo. Det är lite drygt när man blir runt knuffad. Jag försöker se till att han typ behåller ryggen mot katten här. Så får hon in en massa jävla backstab damage.
Fan vad enkelt det där var då. Åh, fy fan. Får se vad jag får. En blå hjälm. Här har jag en. Sen en annan kista ser jag. Här uppe. Det här är kanske vägen ut. Ja, vi kan ju konstatera att det var jävligt mycket enklare. Jo. Det är fan ju till att han knuffar omkring en. Jag ser. Jo, den där är rätt fin. Också P, B och P. Nej, den hjälmen jag plockade var inte så jävla tokig i och för sig. Där. En tankinghjälm, men... Det är rätt fint. Jag behövde bara använda en potion. Det var en knuff omkring en som gick åt helvete. Här man. Jo. Ja fan, nej. Det där vill vi inte ha. Ja, det har vi. Vi har ju mer nycklar om vi vill fortsätta in igen. Vi vet, nu vet vi i alla fall vad utmaningen är, så länge vi håller den här nivån så. Nej, jag tror inte jag tappar någon aggro på bossen på slutet där. Jo. Jo. Jo, return to the surface to pursue the truth. Yes. Det kan det vara. Ja. Skulle kunna hända in det där missionet ner hos fiskaren på en ring. Jo. Men det stavas ju inte med J. Det är ju, så det blir lite skånskt på det. Nej. Det är ingenting jag vill yttra mig om här. Inget sånt väsen här. Jo.
där säkert. Jo, den där hjälmen kan jag använda. Jo, önskar jag följer ett tag sen. När jag nämnde att du var där, jag skrev dina namn. Din Reaver, din Varg, din Champ. Se om man känner igen dig. Jag skrev att vi var här och sådär, men jag har inte hunnit fråga honom mer. Vad är det nu här medan vi springer? Fråga ifall han har mått allt, han var det bra alltså. Har ingen aning ens om han lever. Ja, det var dyrt att fast travela när man var tung. Jag måste gå igenom lite här först innan jag kan göra det. Man får ju bra med saker där inne i alla fall. Den där provar vi att sälja. Där vill jag också nog prova att sälja. Bort. Ta bort. Jo. Ja, men fördelen är om man har en tank och en healer så fyller man den snabbt. Jo. Det gäller bara att skaffa DPS som har lite med hjärna bara. Man vill inte ha en typ någon jävla light melee som bara springer in och tar aggro först och dör på 2 sekunder. Jo. Fan. Den här hjälmen, det var ju metallkepsen. Nu ser jag för jävla ut. Varför är det en kepsskärm på den? Det hade ju sett så jävla mycket snyggare om den inte hade en skärm. Det är såna här items som verkligen vill få en bara köpa skins. Det finns... Nej, inte riktigt. Ska vi ta bort den här? Intelligence, luck, medium. Varför skulle man vilja ha det, tror jag? Bort. Den här då, dexterity, constitution. Jag tror inte heller det är light. Strength, constitution. Intelligence och focus. Strength, det är light. Ja, man kan ju prova. Ta bort. Prova. Ja. Nej, fan inte snygg alltså. Den är... Det är inte kul. Skäms för fan smör runt igen. Men den är bra. Den har ju i alla fall en bra perk och så här. Så jag tar mindre crit damage och så.
Men nej. Jo. Jag vet inte fan hur du ska göra. Du bara vill ha fokus gear. Jo. Och nu är jag nere hos fisken. About the ritual. You know you're going to die, so it can't be any worse, can it? In all honesty, it probably can, but let's pretend. Tragiskt. Fick ni några bra stats på den där ringen? Jo, jag fick också 13 fokus. Jag kommer upp till dig där. Nästa objektiv. Sån här jävla hjälm. Jag måste dra på den här pirathatten. Det fanns så snusmumriken är snyggare. Så. Det här blev så jävla mycket bättre. Jag ser lika för jävla ut, men... Du har inga planer att dö. Jo. Han är uppe hos dig, eller den där bossen.
Fan, håller jag på att få en stroke här inne, eller? Jo, när man aktiverade hardcamen. Jag aktiverade det nyss här. Jo, titta på det nu när du gör det här. Vi ska ju det. Det är bara att dra till stan, antar jag. Ja, där uppe på fortet, eller? Jo, det är säkert Lila som vill ha tillbaka fortet. När vi har fortet får vi 20% mer influence och 5% mer XP, tror jag. Nej. Jo. Welcome back, Warden. You are now part of a once upon a time. Indeed. Ha, I suppose so. I met you. Där då, antar jag, då ska det där börja nästa steg typ. I en nya om lite nytt område och så. Det vill jag göra. Brightwood. Jag tror jag har en fast travel punkt i närheten av det.